Vi är i Los Angeles och vi... Där har vi. Hej, och jag heter Kim. Hej, och jag har på mig en jättesnygg Sea of Thieves hatt. Och jag har jättesnygga Sea of Thieves tatueringar. Det här var vår sista dag på E3. Vi ska åka till flygplatsen jättesnart. Ja. Men vi har varit på en av våra alltså favoritaffärer här i USA. Och den heter Hot Topic. Mm. På Hot Topic så har de, alltså de har typ allt. Alltså, ja, allt som är våran uppväxt, nörd, rockgrejer liksom. Alltså de, ja precis. Och de, jag har köpt Jurassic World / Park grejer där. Jag, alltså de hade Incredibles grejer. Tyvärr kunde jag inte ha någonting där så liksom som jag tyckte var snygg i. Men de hade. Och sen här ser ni att här har vi, här är en Disney alltså grej. Det finns små samlargubbar här i. Och här har vi Nickelodeon. Och de här grejerna liksom, Disney och Nickelodeon är ju annorlunda idag än vad vi var vana när vi var liksom yngre, måste jag säga. Grejen är att det här är liksom, men det är gubbar här i som det är, alltså som vi är mer eller mindre uppväxta med. Det här är från Disney-dags när jag var liten, så var det på Disney-dags. Och då är det såhär Tailspin, Chip and Dale, Darkwing Duck. Ja, Darkwing Duck alltså. Ja, så jävla coolt. Det här tittar jag jättemycket på när jag var yngre. Och sen den här, liksom, det här har jag mer relation till de här gamla Nickelodeon-grejerna. Och som jag sa, alltså Nickelodeon och Disney är liksom helt annat idag. Mm. När jag liksom var yngre, då var det bara liksom tecknat. Så här har vi till exempel Hey Arnold, Angry, eller Arga Bävrar de hette. Vi har Rugrats, och sen den här, den, alltså nu ska vi se här, kolla. Den här dinosaurien här, den är från Rugrats, och jag älskar den, alltså den är så cool. Ja. Jag hoppas verkligen att vi kommer få den idag. Farliga monster, eller vad hette den igen, det var något sånt här. Real Monsters! Ja, det var något sånt där. Och sen här, alltså, så typ, de gick på skolan, typ Monsters Inc. innan Monsters Inc. kom. Där också, den här nere, som jag har fingret där. Det är katt och hund, och det vet jag att jag och mina bröder tyckte det var jättekul. Sen tyvärr, i de här grejerna så kan man få Rem and Stimpy, som de heter. Red and Stimpy. Red and Stimpy. Jag vet inte. Jag hatar det där programmet så mycket. Alltså det här liksom, this is old shit, you know. Men jag är jätteexcited, för som sagt, alltså det här betyder så mycket för mig. De här figurerna är så himla coola. Mm. Och jag ska få öppna och ni ska få vara med. Do it! Okej. Okay. Do it now! Ja, så då börjar jag med den här Nickelodeon lilla grejboxen. Och ja, det är bäst att du filmar här nu då, för vem vet. Alltså vi får Rem and Stimpy. Ren and Stimpy, då spyr jag. Då får ju du dem, men sen tänker jag ju kasta dem sen när du kommer hem. En svart liten påse, tyvärr. Det är hundbajs, det kanske ligger en hundbajs där. Ja, och nu känner jag. Jag tror jag vet vad det är. Jag kan säga att det är ett djur som jag tror att det är. Är det en avlång? Nej! Fan också! Men det gör ingenting! Med Hey Arnold! Ja, jag tyckte det var ganska kul ändå. Alltså det var inte det bästa som fanns att titta på. Jag kände det här, och då var jag helt övertygad på att det var de där Hey Bävrar, de hette nu igen. Alltså jag har ju inte sett det här på 100 år. Nej. Men ja, jag har ju mina svaga minnen. Men ja, liten Hey Arnold, vad roligt. Han får stå här och titta fram lite i kameran. Men jag tycker att du ska få öppna nästa, David. Jag vill köra Disney! Ja, jag tänkte säga det. Du har ju väl ingen relation alls till Nickelodeon, va? Nej, alltså inte så mycket. Det var mest Disney tax, för jag hade inte de här kanalerna när jag växte upp liksom. Jag hade en kompis som hade alltså Cartoon Network och sådär. Men just Nickelodeon, det typ Real Monsters gick faktiskt på SVT. Va? Ja, det gjorde på engelska gick det. Och sen Ren & Stimpy gick också på SVT. Kommer en svart låda? Då får du känna på den. Vad tror du? Vad kan det vara i den här? Det är så svårt att säga. Det kan vara något coolt här som jag verkligen vill ha. Vad coolt! Det är Joakim von Anka som badar i pengar. Det är jättebra ju, för den fanns inte ens med här. Jo, den är exklusiv. Den är exklusiv. Jag kan filma på den här istället. Wow. Wow. Så det här är väldigt rare helt enkelt. Vilken tur vi hade att vi fick en exklusiv. Innan jag öppnar, så här. Är lite spetsigt igen. Alltså jag tror nog faktiskt att den här gången är en bäver. Eller det kan det vara. Eller så kan det vara den där dinosaurien. Det var en bäver! Titta! Vad ful den är! När vi var yngre eller då liksom, så jag tror att det här var min storebrorsas favoritbäver i den serien då. Alltså jag måste köpa fler såna här figurer, jag älskar dem. Det här är jättekul, varför har vi inte såna här saker i Sverige? Ja, vi får beställa hem från Hot Topic. Vi gjorde ju det en gång. Ja. Alltså vi älskar Hot Topic, vad de har för grejer. Men vi beställde hem ifrån Hot Topic en gång. För vi fick så jättemycket rabattgrejer när vi var här i USA. Och så kunde man beställa hem från internet. Och vi fick inte hem någonting. Det tog hur lång tid som helst.
innan det liksom då kom fram att liksom att ingenting kommer komma fram och allting hade försvunnit typ och såna grejer. Jag tror att det här är pärlan. Ta-da! Nej, det var Anki. Det är sött. Det var en kvar. Oj, hon kan inte stå. Ja, lite. Hon får så här kludd under fötterna så. Ja. Det här är ju en sorglig tid känner jag nu. För att det är sista nu. Alltså jag hoppas verkligen inte jag får alltså den äckliga Remmen Stimpy skitkorvarna. Remmen Stimpy. Skitkorvarna. Alltså det var så jävla äckligt liksom och ja, det är alltså jag fick så här men för livet när jag såg det. Än idag när jag är vuxen alltså jag äckligt. En stor anledning till att vi gör den här unboxing grejen nu. Det är för att vi kan inte ta med de här stora lådorna liksom på flygplanet. Det är lättare att bara trycka in de här gubbarna. Ja. Så jag har bajspåse. Ja, det är bajspåse. Det är en bäver igen. Det är en bäver. Jag känner svansen. Jag känner taggarna. Nej. Jag tror att det är samma bäver faktiskt. Ja. Det var det. Det var samma bäver. Du kan brorsa på en. Ja. Nu kan han stå här. Ska vi pussas? Det var jättekul, jag är nöjd att vi fick den exklusiva. Hey Arnold är ju ganska kul i alla fall också. Ja, alltså det var ju, Hey Arnold var ju inte superbra. Jag tror att det var lite, vad ska man säga, lite vuxet egentligen. Ja. Och det gjorde det väl när man var yngre inte så kul. Jag tror att det är liksom eran på gränsen mellan katthund och det där. Och den nya Nickelodeon, någonstans där på gränsen där liksom. Det är ju väldigt synd att vi inte fick katthund, för jag tyckte det var så roligt. Ja, den är kul, den skulle ja, vi fått. Men bävran var jätteroligt, och som sagt den här exklusiva. Men alltså nästa gång vi åker till USA så får vi väl köpa mer sån här så att jag kan få min dinosaurie. Vi köper 100. Ja, och vilken skulle du jättegärna vilja ha? Darkwing Duck. Ja, Darkwing Duck skulle jag jättegärna vilja ha. Ja. Eller han som heter Ost. Oscar. Ja, Oscar och lilla Zipper. Ja, Magiken the Hex tycker jag är coolare också. Roligt. Ja, fränt. Ja, tack så mycket för att du kollade på den här lilla spontana videon. Tack David för att du ville vara med. Ja, jättekul. Nu ska jag. Flossa David, flossa. Du var maskligt.